Hejsan, Lundqvist från Lundqvist Lokument här, och jag har i min hand en aningen berömd bössa, eller rättare sagt en av de vapen som kommer ifrån den, en av dess avkommor. Det här är då en Saiga MK-104, den civila varianten av AK-104. Den tar rysk 762 ammunition, vilket inte är samma sak som 762 NATO, vilket kan vara nyttigt ifall man skulle någonsin få för sig att som lekman behöva ladda en av dem. Jag kan inte tänka mig varför det skulle någonsin uppstå ett skäl till varför en svensk medborgare skulle behöva veta hur man hanterar en av fiendens vapen. Och min värld vill då också påpeka att den här är inköpt innan sanktionerna dök upp. Och det tycker jag också kan vara värt att påpeka. Men jag ser också ett visst värde i att kunna hanteringen utan att nämna några direkta orsaker till det. Jag har bara skjutit en sån här stark kaliber en gång tidigare. Då fick jag ont i axeln. Så förhoppningsvis får jag inte lika ont i axeln den här gången. Saigas serie av gevär kallas ofta Sanna Kalashnikovs eftersom de tillverkas i samma fabrik som de militära förlagorna, vilket gör dem eftersökta bland samlare. Även om kolven går att fälla in så kan vapnet inte avfyras med infälld kolv. Optiken på vapnet är en Holosun HS-503G med ACCS reticle som monterats med ett SAG-fäste. Ja, det där var en aningen annorlunda upplevelse jämfört med vad jag är van vid. Det kändes rejält, det kändes både i axeln, det kändes i liksom... För den som inte skjutit ett riktigt vapen så skapas oftast ett tryck kring det vapnet avfyrar. Så det här gör den inte besviken på den. Alltså jag får nästan överkompensera med att luta mig lite längre fram. Därför att annars så känns det som att den här bössan kommer kicka omkull mig, vilket är... Ja, alltså det här vapnet är ju då löjligt lätt att hantera. Det enda man behöver komma ihåg, det är säkring ner, mantla. För då, när säkringen hindrar också manöverhandtaget från att gå bakåt denna vägen, så även om du mantlar den här när den är säkrad så kommer inte ett skott matas in. Vi får se. Vi prövar återigen att försöka skjuta mot de tre olika målen i någorlunda snabbföljd för att se hur en lekman som jag kan målväxla med det här vapnet. Jag har lärt mig den här gången att ha en lite mer aggressiv skjutstans. Se till att kolven sitter ordentligt mot axeln. Och ett rödpunktsikte med båda ögonen öppna. Det finns ju också det där lilla roliga i att jag som är lite storväxt, jag har det gemensamt med många andra storväxta personer jag mött att vi tycker om korta vapen. Och av någon anledning så fungerar det här bra för mig. Inte bara skyttemässigt utan också hur rent ergonomiskt. Den här kolven känns till exempel som att den skulle vara lite knepig för mig. Jag tycker inte den är det. Utan den fungerar bra på det sätt som jag vill skjuta på. Sen så kommer säkert någon säga att jag skjuter fel med den. Men det är sånt som jag fortfarande har att lära mig. Där fick jag också betala priset lite för att jag slarvade lite med greppet. Så kolven började halka runt och jag fick ont i axeln. Vilket inte är önskvärt när man hanterar ett vapen som det här. Så, efter att ha försökt stoppa i magasinet som en västerlänning tydligen, enligt min värld här. Så ska vi då pröva med första kulan, sägs då vara kinesisk överskottsammunition. Det kommer bli ju, det är trevligt. Och som sagt, som tidigare, fäller man ner den där. Manöverhandtaget går ända tillbaka då. Och andra skottet ska då vara finsk lyxammunition. Så det
kommer bli en intressant. En annan sak som är intressant är att svartrås i värmen brukar man säga. Vet inte om vi skjuter den här väldigt mycket eller om det bara är varmt idag. Det är någonstans 30 grader. Så oavsett anledning, vapnet börjar bli varmt. Intressant nog, för jag känner inte så skillnad mellan första och andra skottet. Men vi fortsätter. Ta en titt. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska dra för slutsatser av den här. Det är en jättetrevligt vapen. Jag kan absolut förstå varför sportskyttar använder sig av det. Inte riktigt min kopp te kanske, men det kanske är den lite mera tyska delen av mig som föredrar Heckler & Koch, som ni kanske vet vid det här laget. Kul upplevelse att ha prövat. Absolut kul upplevelse att skjuta. Jag har egentligen ingenting emot dem, så att säga. Men den är nog lite för risk för mig.